Vad tycker Michelle så länge om dagen? Ja. Beskriver där din dag. Jag tycker bort nu. Fans. Nu ska jag göra lite födelsedagsfrukost åt henne. Och ni som såg den här vloggen förra året vet att vi har ganska höga krav på frukost. Det är i alla fall Michelle. Så därför har jag nu köpt extra gräddig leverpastej. Jag undrar om hon inte vill ha liksom... Hon vill att det ska vara snyggt också. Vi ska sätta på någonting där. Jag har ingen gurka, men jag tar lite zucchini här. Glad och nöjd. Ursäkta, nu var jag lite borta i bild här. Skar av den här fina toppen. Så sätter jag på mackan. Kolla, det blir snyggt va? Nu kommer Michelle jättenöjd. Vad ska du göra? Jag ska visa lilla flaggan. Wow. Plockat en liten ros. Oj. Här är den. Ska jag sätta i en fin liten vas som Michelle faktiskt fick av sin mormor när hon föddes. Så den brukar jag alltid använda på hennes födelsedag. Nej, här är den. Den är så söt. En liten vas. Klart i alla fall. Det är lite parmaskinka och avokado. Det är remoulade med röda vinbär. Passionsfruktjuice. Här bredvid har vi lite champagne. Och här har vi våfflorna. Hjärtor. Är det bra? Ja, måste men dörren till Michelles rum är ju öppen. Vad är det som kan ha hänt? Kanske blivit mördad. Hon har fått panik. Hon vågar kanske inte riktigt fira sin födelsedag. Hörrni, ska vi sjunga för Michelle? Hoppas att hon sover. Leva, jag må leva, jag må leva ut. Hurra, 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 hurra! Var du på toa-besök mitt? Ja, men jag kan inte somna om jag inte är på toa, så jag fick typ bara smita ut. Vi är 18-åringen. Mm. Men Michelle, naken när vi ska sjunga för henne. Jag vet vad det är. Nej, vi vet inte alls det. Ja, det var inte det så länge. Ja, det är klart. Michelle, gör det är första gången. Ja, det är klart. Jag kan filma och skriva Michelle. Jag har jobbat på massa events på typ Kunkup Company hela tiden. Ibland är det 20-30 flaskor så jag måste stå och poppa liksom. Bam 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 bam. Åh, fint det ser ut. Det är lite som rustigt. Så där, jag har öppnat alla paket nu och ätit upp den goda frukosten som min fina familj har fixat till mig. Kommer ni ihåg vloggen från förra året? Jag sa du grät här för att jag var så ledsen för mina föräldrar inte. Alltså, jag kan länken upp, det blir bara massa fel nu efter en skämt lite över den vloggen, men nu är man ju vuxen och mogen, så nu kan jag mycket bättre själv. I alla fall, massa fina paket jag har fått. Gillar den videon om ni vill ha en, visa mina födelsedagspresenter. Kan visa lite snabbt av Pia Pontus. Ja, min syra. Och lite annat. Och fick en jättefin bok här med bilder. Ni kan få se en bild på mig när jag var liten. Där är jag. Bästa. Okej, jag är färdigfixad. Jag har fixat håret med min nya vågtång som jag fick i morse. Jag önskade mig det. Så det är fan fett fort att fixa håret också. Det var asnice. Jag gillar den här lilla crazy söta looken. Och min outfit är faktiskt lite random. Min kjol är... Alltså jag kom på den bara nu. Det här var något jag hade planerat ett tag. Min kjol fick jag hem från H&M bara häromdagen. Den visar till och med er i vloggen, just det. Den ser ut så här.
liten härlig slitt och lite hög minus längre och så. Men jag hittade ingen bra tröja, så jag har en topp ifrån H&M också som jag hade. Jag köpte en BK 7 kanske eller någonting. Som är ränder, så det är lite så här. Men det funkar typ. Alltså jag tycker ändå att det ser fint. Speciellt på längre avstånd tycker jag bara, för att det är inte så tydliga mönster i kjolen. Vi är här vid Berns. Vad heter parken, pappa? Parken? Men du ser det i park? Berzelii, men inte Berzelius. Han är Berzelius. Här är Berzelius. Och vi har köpt en sushi, det blev en party plate. Så det är 60 bitar. Ska vi öppna lite och visa? Det är två tallrikar till och med. Hoppsan, hej, vad lyxigt, mamma. Det var idag lilla Michelle fyller 18. Den lilla kan du inte säga längre. Det var idag stora Michelle fyller 18. Man får inte förstöra, för då blir det bra bilder. Men det är så givet, mamma. Här vid Berns brukar du krylla med influencers. Emilia hade höga förhoppningar. Vem var det vi såg? Vi såg Kevin från Ex on the Beach och Paradise Hotel. Han som åkte ut från Ex on the Beach väldigt snabbt. Alltså inte han med långt hår då, han som är kort, svart hår. Oj, här är ju Ludvig, inte Kevin. Men jag tackar nej mannen, det är ju Ludvig, inte Kevin. Men tror jag pratar med honom? Men han, någon, fanns någon mer Kevin? Ja, alltså Ex on the Beach, det var en som kom, han var också med. Ja, han kanske, med, jag kommer faktiskt inte ihåg. Där, ja, två dagar. Tacka nej man, tacka nej. Är det fan med det? Nej, jag tror inte det. Jo, jag vet. Tacka nej man, tacka nej. Känns som jag har vloggat fett lite idag. Klockan är i alla fall 17.34. Jag är som fan vanligt världens jävla myggbett. Alltså det är helt sjukt mycket mygg vi har just nu. Jag räknar att jag hade 18 myggbett på 10 cm. Så att det är lite mycket för min smak. Vi är i alla fall hemma nu från stan. Här vloggat, vi kom hem. Jag har fixat ordningar hemma, lagat lite mat och städat upp mitt rum och lagt alla presenter där och fixat så. Så om typ en dryg halvtimme kommer gästerna. Så det blir kul. Det är hela dårhuset som var med oss Kroatien. Och sen så är det mormor, farfar, farfar, min granne, min gudmors familj och en annan familj, family friend. Min syskon, eller mina kusiner utomlands och mina kompisar. Ingen kunde komma eller ingen ville komma. Jag känner mig lite sviken, men... Klockan slår alldeles strax 6 och gästerna börjar rulla på. Kan vi se ut bara? Samma, ungefär, som festen. Men nej, det var eran bil! Det är min käras vlogg. Du kan fråga... Nu är jag och Lin som är tillbaka från Kroatien. Och jag har sagt den här kameran. Grattis Michelle, vi älskar dig. Inte idag, men någon gång fram det ska jag göra en fyllig mukbang. Gillar om ni vill ha en fyllig mukbang. Nu har alla gäster kommit. Och man är ju ett barn som har bland annat ut rödvit med fruktsoda. Ja, här har vi ni som dricker vatten och gazpacho typ. Lite härlig plockmat. Hur känns det att du är vuxen då? Du är ju våran stora syster, så att... Ja, om 1,5 år är det din tur. Alltså det är fan sjukt. Alltså 1,5 är typ... Alltså, det är fortfarande 15. Men inte på LAN. Förhoppningsvis tar jag körkort på vännernas födelsedag, men jag vågar inte jinxa någonting. Tror ni jag klarar första? Jag tror faktiskt inte jag klarar första. Jag tror jag klarar teorin, men inte uppkörningen. Men alltså, om du har du bokat, men du får ju förtur om du lyckas. Ja, jag har inte kört så mycket. Jag körde med Lins bil igår. Hurra! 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 Nej. Ja. Får man beställa vänner? Nej! Är det dags nu eller att äta? Det är ju Michelle först, va? Ja, precis. Var är spaden då? Tårten är alltså sponsrad av Tårtan, café på Södermalm, bästa Vendela. Hej mormor! Har du en kram till? Ja. Men, som 18 har man gott om kram, det vet både du och jag. Mm. Här är min snygga gudmor. Här är min... Hon är jättestolt över sin mamma. Jag är stolt över min gudmor i alla fall. Ja, det är bra. Här är min granduella. Hallå. Tårta. Hur känns det att det är barnbarn är 18 år? Ja. Men vi har mycket äldre barnbarn också. Jag är så glad att jag har dig i familjen. Jag är glad att du är i familjen. Kolla här. Puss.
tack för att ni kom. Nå, det är det. Vad är det då? Den här kanske väg. Jag kan inte checka, du vet som sanns. Det är där som levande. Levande människa. Det vet vi alla. Ska du ha på den här? Panne Bosje. Det måste ta en bild också. Jag fick en polaroidkamera av alla gudmödrar i julklapp. Och nu ska vi ta en fin, härlig bild och capture the moment. Varför? Ett, två... Det kommer inte säga att det är såhär direktframkallning eller? Oj, nu jävlar! Nej, men den kommer komma. Nej, men det är inte här. This is not a film. Måste jag göra igen. Jaha, det var en test. Minibild. Det var en attrapp. Vi sa att hon skulle ha sin okej, ett. Två. Åh! Nu händer det. Men kan du mejla det till mig sen? Ja. Nu sitter vi här i bilen. Morfar skjutsar mig till tåget. Hur känns det att ha så gammalt barnbarn? Jag är ändå äldsta barnbarn för dig, så att för dig... Pappa? Idag är 18 år sedan du blev morfar. Ja. En fin dag. Mm. Ja, det är ändå fint. Och nu skjutsar mig lite tåg. Gud, vad långsamt du kör. Vi är 40 här. Nu har vi kurvorna också. Ja, men du kör typ så här 26. Nu, oj! Men morfar! 55! Herregud. Måste vi känna på axeln i bilen? Ja! Vad fint ni sjunger. Hej. Vänta, vad sa du, Hanna? Lisa sa precis när jag började filma att det är mycket drickande i mina vloggar nu. Och jag ber om ursäkt, jag uppmanar inte att alkohol. Jag måste dricka alkohol lagligt nu. Vi sitter där på medis, kök och bar. Bryvall har en glader för att det är sån hon är. Alltså, jag är glad. Och jag och Olsson delar på en flaska vitt. Alltså, vart är mina vuxna poäng? Men... Bryvall kör en glader, det är sån hon är. Alltså, men... Nu är klockan strax innan 3 och jag är hemma igen, så jävla skönt. Jag blir duschad, jag känner mig fett ofräsch, rubbar skönt att ta håret. Jag behöver få en jävla, eller jag har fått finna mitt panna på min födelsedag igår, liksom snyggt. Så skönt, ta lite ansiktsfett på att göra sig ren. Nu är klockan strax innan 3 och jag tänkte spendera den här dagen med att plugga. För imorgon så har jag teoriprovet till körkortet. Så det ska jag göra, och sen när man kommer hem från jobbet så ska jag övningsköra. Så att... Det är bara körkort, därför blir det ingen vlogg idag. Det var i alla fall allt jag ville säga. Hoppas ni tyckte om dagens vlogg. Tack så mycket, det här är en av min födelsedagsvlogg. Jag är sjukt, ja det sa jag inte ens igår. Jag är sjukt nu min födelsedag. Ni kanske minns förut, då var jag lite missnöjd med min födelsedag. Spelat med frukosten. Jag kan länka den uppe, jag skämt faktiskt lite över hur jag betedde mig på morgonen. Samtidigt som jag ändå förstår hur jag agerade. Men min födelsedag var helt fantastisk. Nu kommer jag börja gråta för att jag är så glad. Men alltså, det var verkligen en så perfekt dag. Helt fantastisk frukost. Jättefina, jag kollar nu här, presenter. Och sen så kom alla på kvällen. Och då var det så härliga människor här. Och vi åt sushi och det var fint väder. Alltså, jag träffade Lisa och Olsson på kvällen. Alltså, allt var bara så bra. Och jag är så tacksam. Tråkigt nu bara att det är 360 dagar kvar till nästa år när det är födelsedag igen, men då fyller jag bara 19, så det är en fett tråkig år, ålder att fylla i alla fall. Tack i alla fall för ni som firade mig, till alla som fick grattis, för alla ni som gav mig presenter, ni som kom på min fest, allting. Jag är bara sjukt tacksam och jag tycker om er allihopa jättemycket. Vi ses i nästa vlogg och då tar jag förhoppningsvis körkort. Puss puss.